bok. Jag sitter då, Anna Sven Larsson, vad håller du på med? Jag skriver morgondagens schema. Från scratch. Vilket börjar vakna klockan 07.15. Frukostgång 07.30. I stugan igen 08.10. Påklädda för gång 08.30. Vid sittliften 08.35. Besiktning klockan 08.45. Klar med besiktning klockan 09.10. Två åker bana och ett åker fritt. Sedan startar Veronica Smed 20, Anna Sven Larsson 65. Och vad är vårt teamnamn? Vass. Ja, ja, ja. Vad betyder det? Det betyder Veronica Anna Sven Smed. Vass. Ja, vass. Och 60 kvarar, 30 vänder man på. Och jag har stora förhoppningar. Mm. Ja. Sara Hector har nummer 2 i morgondagens race. Veronica 20. Ja, sen är det Anna Sven 65. Och så vidare. Och det är inte många mer med, faktiskt. Nej. Sen är det Super G också. Hur känner du inför dagens Super G egentligen? Ja, jag hade lite för hög höjd i dagens Super G-träning. Hur känner du? Ja, jag gick mot ytterkäpp. Ytterkäpp? Allt för att skorra. Nej, men det är därför jag fortfarande sitter med hjälmen. Ja, nej, det är mer för att jag bor själv i ett stort hus med Veronica Smed. Och hon har idag övergett mig hela dagen på grund av...